Hej och välkommen till Andreas kök. Nu tänkte jag visa er hur man gör en väldigt god och klassisk kolasås. Det finns ganska många olika tillvägagångssätt och skolor på hur man ska göra kolasås. Och jag tänkte visa en utav dem som jag tycker i alla fall är ganska enkel att lära ut. En kolasås det är ungefär som det traditionella julgodiset som vi har som heter knäck. Och då brukar man, som när man gör knäck, då brukar man ha en del grädde, en del sirap och en del socker. I den här kolasåsen tänkte jag dock inte använda någon sirap utan bara socker. Så då blir det dubbel mängd utav socker än vad jag har grädde. Och sen tänkte vi då hur vi ska då göra det här med att lösa upp sockret. Och där finns det lite olika, olika tillvägagångssätt. Dels kan du ta sockret i en sautös eller en kastrull där du smälter sockret med bara värmen tills du ska få den här fina karamellbruna färgen. Men ibland kan det vara lite svårt beroende på vad man har för spis. Så då kan man faktiskt ta socker i en kastrull och så lägger man till lite vatten istället på låg värme så att sockret löser upp sig. Och därefter höja värmen så kokar vi bort vattnet och därefter så kommer då sockret att smältas, det vill säga karamelliseras. Men för att vi ska minska risken att få så kallade sockerkristaller så kommer jag då ha i vattnet lägga till lite utav citronjuice. Och citronjuicen, ja, den ser till bara att neutralisera de här kristallerna. En sockerkristall, det kommer göra så att en kolasås den kommer bli lite grynig, sandig ungefär. Och det är sockret som har blivit så hårt packat så att det har svårt att lösa upp sig. Så nu går vi igenom bara lite snabbt ingredienser och sen går vi igenom tillvägagångssättet. Jag glömde ju även tillägga temperaturerna som är väldigt viktig. Ju varmare såsen blir, desto hårdare kommer då kolasåsen att bli när den svalnar och stelnar. Så en bra grund att lägga sig, det är ungefär 106-107 grader. Då får vi en ganska mjuk, följsam kolasås som passar bra för mjukglassar och liknande. En högre temperatur ger oss en hårdare kolasås och den kommer stelna och bli mycket hårdare. Och då kanske vi hamnar på runt 110 grader. Skulle vi hamna på 120 grader då börjar vi hamna på godiskålor istället. Så det är någonting helt annorlunda. Så ja, nu sätter vi igång. Så vi börjar med att hälla ner socker i en tjockbottnad kastrull. Dubbelmängd socker mot grädde. I med lite vatten blandat med några droppar citronjuice så att vi minskar risken för kristalliseringen. Så passar jag på att röra kastrullen lite grann så jag fördelar ut sockret där. Absolut inte nödvändigt men jag gillar det här. Och så ser vi att jag fick lite socker och vatten på kanterna. Så det här passar jag på att pensla ner med bara en pensel och vanligt vatten. Så att inte det här kommer brännas eller kristallisera sig när vi värmer upp. Svag värme börjar vi med. Så ser vi att det börjar bubbla sakta men säkert. Det här är ju då vattnet och sockret som börjar då lösa upp sig. Och ju högre temperaturen går och ju mindre vatten vi har desto intensivare kommer ju då de här bubblorna och bli. När vattnet sen kommer börja komma bort så kommer vi då se en färgskillnad som vi ser här. Det här är en bra färg att börja på tycker jag, men jag kommer gå lite mörkare. Det börjar bli dags att röra ner grädden ner i sockret, så då tar man antingen en sån här gummispattel eller en träsked och inget i metall. Så nu passar jag på att stänga av värmen så ska vi passa på att röra lite grann här också. Grädden den häller vi ner väldigt försiktigt för den är väldigt kall, så i med några droppar och så får vi då en liten uppskumning här. Det här beror på att sockret är väldigt varmt, nästan 100 grader
och så kommer det ner kall grädde. Så det är inte ovanligt att det här bubblar upp. Men häll i lite försiktigt så att det inte bubblar över. Då blir det jobbigt att göra rent. Och sen så får vi passa på att röra runt hela tiden. Den här uppskumningen, det beror ju på att grädden innehåller ju vatten och det är det som börjar koka upp väldigt hastigt. Termometern är bra att ha nu. 106 grader vill jag komma upp i. En snabb, lättare omrörning och passa på att lyfta upp kastrullen från värmen. För vi vill inte ha mer värme, för nu är ju kolasåsen typ klar. Så rör runt lite så vi sänker ner temperaturen och så får vi se färgen vi har fått på den här kolasåsen. Den här har jag nu väldigt mörkbrun. Det här blir ganska mörkersmakat, men det är så jag vill ha den. Då häller jag ner den här kolasåsen i en varmsäker skål. Och så ska vi då hälla ner lite smör. Jag tar nog bara en klick här, det räcker lagom. Så rör runt tills det har smält. Och sen så blir det klart. Smöret, det är bara för smakens skull och för att ge kolasåsen lite glans. Kolasåsen, den ligger nu på svalning för den är för varm att hålla i. Men som ni såg nu så gick ju färgen över väldigt fort från den här klara vätskan till en ganska mörkbrun färg. Och det är bara för att vattnet försvinner väldigt fort. Och det är likadant sen när man häller ner grädden också. Vi har så pass hög temperatur så man behöver inte koka särskilt länge. Så man får vara beredd att ha termometern till hands väldigt fort också. Men snart kommer jag tillbaka så ska vi provsmaka den här. Sådär, då är kolasåsen klar. Den är fortfarande lite varm, men vi ser den har tjockat till sig. Väldigt fint. Den kommer tjocka till sig ännu mer. Den kanske är lite för mörk för några, men jag tycker den här är riktigt god. Men det här är ju en smak som du kan påverka själv. Du kanske inte lyckas eller första gången du gör det här heller. Det krävs lite övning. Jag brukar väl rekommendera att man kanske ska försöka få en liten här honungsgul färg i början. Så börja där. Ju mörkare färg du får, desto mörkare och lite mer brännare smak på kolan kommer du få. Men det här är ett bra sätt på hur du gör en enkel kolasås och slippa köpa den i affären. Det här håller i kylen i en burk minst 2 veckor, kanske 4 veckor. Det går även bra att frysa in det här också, men kanske inget jag rekommenderar, men det går. Men jag ser hellre att man gör en mindre sats varje gång en jättestor sats. Så med det sagt så hoppas jag att du gillar det här klippet. Gör tumme upp om du gillar det här. Tumme ner om du gillar det här. Skriv någonting i kommentarerna. Ställ frågor där. Kom med idéer också vad jag ska kanske göra i framtiden. Jag finns på Instagram. Andreas_kok. Där jag lägger upp lite bilder och recensioner. Sånt som inte kommer in på min lilla YouTube-kanal. Glöm inte att prenumerera också. Det stödjer den här kanalen. Det gör så att fler kommer att få tillgång till den här kanalen. Det blir lite reklam. Så att det var nog det jag hade att säga den här gången. Tack så jättemycket för att ni tittade på det här. Så syns vi förhoppningsvis snart igen. Hej då!